Man trodde ju att det var någon motortorpedbåt eller något sånt där som var här inne. För det hände ju att sådana är inne också. Och så här, fönsterrutorna skakade nästan himlen. Det är ju inte så långt på att det är inte mer. Ett par kilometer högst. Men man tänkte ju inte på detta i alla fall, att det kunde vara något sådant. Man reagerade inte så mycket för det. Det var ju nästintill otroligt att det skulle vara en främmande ubåt som stod här mitt inne i skärgården. Ja, det kan man nästan... Man kan ju inte tro att allt så här innan. Det var ju bara så. Min allra första reaktion var ju att vi var utsatta för någon sorts beredskapskontroll möjligen. Det händer ju att överbefälhavaren vidtar ibland vissa åtgärder för att kontrollera vår beredskap. Det kan vara i form av att han maskerar, så att säga, förekomsten av ett främmande fartyg på något sätt. Och nu har jag hört till saken att vi vid denna tidpunkt höll på att skrota en del äldre svenska ubåtar som boxerades just runt kusten för upphuggning i Danmark. Min första reaktion var att här var en gammal sjölejonbåt som, så att säga, hade slipats in här som mål för en sådan övning. Man kan ju alltså förändra siluetten på en sån båt. Den är ganska snarlik, de här viskubåtarna. Men det kom en vinddil och nationsflaggan slog ut i tornet. Och det är ju mycket vi maskerar med röd skärm här i det militära, men vi skojar aldrig med andra länders nationsflaggor. Så i och med att jag fick syn på den sovjetiska örlogsflaggan, alltså vit, blå med röd hammaren och skäran, så det stod att det var ett sovjetiskt fartyg, sovjetisk ubåt. Så det jag först gjorde då var ju att rapportera förekomsten av det här, och det var ju knappt att man trodde mig i en bas. Min nästa reaktion var att jag blev arg, helt enkelt, och nationens och egna vägnar, att en sovjetisk ubåt har kunnat trängt in i skärgården så här långt in utan att ha blivit hejdad. Du satte full fart framåt? Ja, just det. Jag tog tag i tacklarna här och så körde jag mot ubåten. Allt under det att vi, så att säga, bekräftade identiteten. Styrman arbetade med identitetshandlingarna här och fick identiteten på den fastställd att det var en viss ubåt. Och sen så körde jag på den och satte stäven mot tornet och entrade över i ubåten. Du kände aldrig rädsla eller fruktan i det här ögonblicket när du lämnade ditt eget fartyg och gick över på deras? Nej, det lekte mig inte i hågen ett ögonblick alltså, utan det var enbart att jag var... arg, för att uttrycka mig milt. Här, någon kilometer in i Gåsefjärden, sydost om Karlskrona, står den sovjetiska ubåten nästan uppe på land. Den står uppenbarligen hårt på grundet eftersom fören ligger mycket högt och aktern lågt. Det är den svenska kustbevakningens fartyg som ligger närmast ubåten, och andra marinfartyg har blockerat Gåsefjärden både norr och söderut. Så att även om ubåten skulle lyckas komma loss kan den inte undkomma. På de svenska fartygen finns K-pistbeväpnade soldater med skarpladdade vapen. Även Karlskrona kommuns oljesaneringsfartyg Brandklipparen har gått ut i haveristen. Men man har ännu inte lagt ut några oljelänser eftersom oljeutsläppen kring ubåten är mycket små. Vattendjupet här i farleden är 13 meter, och av ubåtens läge framgår att den måste ha navigerat runt flera andra grund innan den gick på det här. Det sovjetiska fartyget har inga synliga bokstavs- eller sifferbeteckningar, men det för sovjetiska örlogsflagg, och i tornet står några sovjetiska sjömän på vakt. Det mullade ju väldigt mycket, det var ett alldeles väldigt dån. Hela ön skakade nästan, kan man säga. Och när fick ni förklaringen till allt det här? Ja, det fick vi då när svärfars fiskarkompis skulle hämta sina sista krok. För han hade visst gäddkrok runt holmen där, och han kom runt den här Maltkvarn, så såg han en främmande ubåt där, eller en ubåt. Och han tittade lite närmare och det visade sig att den hade en vit flagga då med någon sorts röd stjärna då och någon annan båd ner till. Fick han någon kontakt med besättningen? Ja, han såg att de tittade på honom med kikare. För det var tre man uppe på den här bryggan. Och de vinkade åt honom på något sätt. Det var väl inte speciellt hotande, men... ungefär, han sa att de vinkade ungefär som om att de ville ha, alltså, bort honom därifrån.
Det är klart att vi har ju en god, som vi tycker, en god bevakning av vårt territorium. Men ändå kan sånt här tydligen inträffa. Men då är bevakningen inte tillräckligt bra? Ja, tillräckligt bra. Jag vet inte. Man kan ju inte vid varje stund och varje tillfälle vara just där något sånt här händer. Hur förklarar du att det var en fiskare som upptäckte den ryska ubåten, inte den svenska marinen själv? Ja, jag förklarar det så att svenska medborgare ska naturligtvis ställa upp och lämna sina iakttagelser när de ser något. Det är bara bra det. Ubåten byggd på 50-talet av så kallad whisky-typ, preciserad som nummer 137 från Baltisk med mer än 50 man ombord och med kapten Anatolij Gustin som befälhavare, stod hårt på grundet. Regeringen har idag uppdragit åt överbefälhavaren att föranstalta om bärgning av ubåten. Dessutom har vi uppdragit åt överbefälhavaren att genomföra en utredning om anledningen till och omständigheterna kring ubåtens kränkning av det svenska territoriet och intrånget på ett militärt skyddsområde. Beroende på resultatet av denna utredning avgörs när och hur den här båten återlämnas. Utrikesministern har idag informerat den sovjetiska ambassadören om de här besluten och han har därvid uttalat att regeringen förväntar sig att de sovjetiska myndigheterna ska instruera befälhavaren på ubåten att enligt svenska anvisningar medverka både när det gäller bärgningen och när det gäller den här undersökningen. Här ger sig en svensk marinhelikopter ut på jakt. Den ska försöka lokalisera ytterligare en främmande ubåt på svenskt vatten. En ubåt som vid tiotiden siktades av svenska enheter. Den tunga ubåtsjakthelikoptern hänger stilla i luften för att med nedsänkt lyssnarapparat, en så kallad hydrofon, lyssnar sig till om det hörs propellerljud från någon ubåt. Andra enheter med skarpa sjunkbomber avvaktar. Men ubåten jäckar förföljarna. Ett par timmar senare är den försvunnen, men ligger nog på fritt vatten ganska nära svenskt område. Och allt medan svenska bärgare jobbar för att kunna starta lossdragningen ser det ut så här, cirka 30 kilometer längre ut till havs. Sovjetiska fartyg väntar på att den skadade ubåten ska kunna tas ut från sin pinsamma placering. Men först ska vi ägna en liten stund åt det allra senaste som har hänt med vår sovjetiska spionubåt i Karlskrona skärgård. På plats där ute någonstans finns vår reporter Christer Åström, som jag hoppas vi kan få kontakt med nu. Hur är läget just nu, Christer? I kväll så har också det pågått utväxling av människor i någon form mellan ubåten som alltså ligger här bakom och den minsvepare som ligger här intill. De svenska myndigheterna hoppas att kunna få befälhavaren att lämna sin ubåt för att förhören ska kunna göras just på den här minsveparen. Jag går ombord alltså. Ja, just nu så pågår alltså någon form av bordning med en mindre motorbåt vid ubåten. Ubåtens strålkastare från tornet belyser den här scenen. Det är alltså förmodligen ett led i de här sonderande samtalen, i de här överläggningarna och övertalningarna som de svenska myndigheterna har bestämt måste ske innan det kan bli tal om att den här ubåten utlämnas tillbaka till Sovjetunionen. När försvarsstab och regering handlägger den värsta kränkningen av svenskt territorium sedan andra världskriget passar den politiskt högsta ansvarige på att studera den norska försvarets hundskola i Dröbak. Och utvecklingen i ubåtsaffären ville Torsten Gustafsson definitivt inte kommentera idag. Nej, jag är inte tillräckligt väl underrättad. Klockan är 10 på morgonen. Kabinettssekreteraren vid utrikesdepartementet, Leif Leifland, samlar ihop sina styrkor för ett hastigt krismöte. UDs främsta experter med specialkunskaper på Sovjet- och folkrättsfrågor försökte få fram en samlad bild av läget som beslutsunderlag för regeringen.
Vid 11-tiden informerar statsministern av Leifland och militärledningen om vad man kommit fram till. 12:30 kommer så ÖB Lennart Ljung ut. Hur blir det med Moskva-resan? Jag kommer alltså att meddela den tilltänkte ryske värden att jag inte anser det tillfälligt lämpat för ett besök för närvarande. Beslutet om bärgningen, är det klart nu alltså? Ja, det är ett beslut som regeringen fattar, men regeringen har ju alltså sagt att bärgningen icke ska äga rum av sovjetiska enheter utan av svenska. Men det beslutet att det ska bärgas, det kommer komma i dag eller? Det kommer 14:30. På presskonferensen meddelade statsminister Fälldin att ÖB fått i uppdrag att ordna med bärgning av ubåten. ÖB har också instruerats att utreda hur den sovjetiska örlogsmannen kunde komma så långt in på svenskt farvatten. Fälldin fick frågan om Sverige är redo att tillgripa våld för att till exempel avföra besättningen från ubåten. Det finns ingen anledning att diskutera i de termerna efter det medgivande som ryssarna nu har gjort att de accepterar att svensk bärgning sker. Ja, men tolkar du det som att de också är beredda att lämna ifrån sig sina vapen, att låta sig omhändertas av svenska myndigheter? Det kan jag inte svara på. Men att du här inte tillkännager att regeringen är beredd att tillgripa våld som är nödvändigt. Är du inte rädd att det kan tolkas som ett tecken på obeslutsamhet? Nej, om du vidgar frågan så här så är mitt svar att vi är beredda att utnyttja i första hand de marina enheter vi har och andra enheter också för att hävda vårt territorium. Men det finns ingen anledning att nu börja diskutera i termer att vi skulle nu börja använda våld, allra minst efter det medgivande som har kommit ifrån den ryska sidan. Men utesluter du militärt våld i alla sammanhang? Vi kan aldrig utesluta våld när det gäller att hävda vårt territorium. Det kom ju till uttryck när vi hade ubåtar som rörde sig här för några månader sedan där vi fällde sjunkbomberna allt närmare bort ubåten. Det är en form av våld. Hur tycker du det är att ligga här ute nu? Ja, det är vi ganska vanligt med jobbet som vi har, så det är ingen skillnad gentemot det. Men nu är det liksom inte övning, nu är ni här under helt andra förhållanden. Ja, det stämmer, men det vi överför det är sådana här förhållanden, om man jämför på det sättet. Vi bevakar den här holmen som vi nu är förlagda på. Vi har därutöver under förmiddagen övat förflyttning och gruppering på andra delar utav den här hästholmen. Det är vår uppgift här att visa styrka på platsen och det gör vi med jämna mellanrum. Och det väcker väl en viss uppmärksamhet ombord på båten kan vi säga. Hur visar ni den styrka menar du? Ja, vi visar oss alltså. Från bastionen på Lidingövägen i Stockholm, centrum för fyra staber, styrde överbefälhavaren och chefen för försvarsstaben de militära operationerna i Karlskrona. Det var här besluten om att med alla medel behålla ubåten togs och risken för våld, desperata handlingar, fritagning, sprängning övervägdes. Ja, det kommer jag ihåg att vi diskuterade på tidigt stadium sen vi hade konstaterat sakförhållanden kring grundstötningsplatsen och haft de inledande och nödvändiga ordgivningen till militärbefälhavaren där nere. Då satte vi igång och funderade just på vad kan nu hända? Vilka möjligheter har man att ställa till det för oss om man skulle ha de tankarna? Och där ingick sådana här överväganden. Det kom ju också förstärkningar ifrån Sovjetunionen. En flottstyrka som låg utanför vår 12-milsgräns. Och där fanns med största sannolikhet marininfanteri ombord. Steg temperaturen så att säga då i det här ögonblicket som man fick detta konstaterat? Ja, det var ju intressant information och nog steg temperaturen lite. Det är väl lämpligt att säga och vi satte just igång och funderade hur man skulle kunna göra ett fritagningsförsök här. Och kontrollerade att våra förberedelser skulle kunna möta ett sånt. Bedömde man det någonsin som troligt att man skulle våga sig på ett fritagningsförsök?
Nej, jag bedömde inte så särskilt troligt, men å andra sidan så var det ju vår skyldighet att se till att cheferna där nere hade möjligheten att möta det här. Och vi var också övertygade om att de med de förband och enheter ur både marin och flygvapnet som de hade, att de prövade detta och övade det. I tysthet tränade jägarförband inne på örlogsbasen. Med byggkitt testade man hur snabbt alla luftintag på en motsvarande svensk ubåt skulle kunna täppas igen. Landets största lager av tårgas lades upp i skärgården. Luftvärnspjäser placerades ut och de tunga kustartillerikanonerna insprängda i bergen och med räckvidde på mer än 3 mil bemannades och trimmades in på den sovjetiska flottstyrkan söder om Karlskrona. Delar av första flygeskaden, attackflyget, sattes i larmberedskap. Det gjordes beräkningar av hur lång tid en stormning med jägarsoldater skulle ta efter insatser med pansarbrytande vapen och nedhållande kulspruteeld. Så såg verkligheten och förberedelserna ut till det våld som politikerna helst inte ville tala om. I ubåten bar en del av personalen handeldvapen. Stämningen var ibland hetsk. Sverige red på en internationell opinionsvåg och Sovjetunionen var förödmjukat. Hur länge skulle spelet pågå, undrade de hundratals journalister och fotografer som bevakade händelsen. Så här lät i förmiddags när Sveriges Television erbjöd reportage till Europas alla tv-bolag. Hello, would you have anything available for today on the submarine story? Yes, I hope, but I really don't know exact the content. Maybe you know that the Swedish authorities have sealed off all the area. Yes, I'll be very much. BBC's nyheter som avlyssnas över hela världen har under dagen inletts så här. First, the main points of the world news. The captain of the Soviet submarine, which went aground near a Swedish naval base, is refusing to cooperate with the Swedish authorities. Och vårt nyaste tillskott i skärgårdsnaturen har nu också nått ledarsidorna utomlands. Engelska The Times skriver: styrkan hos den svenska reaktionen borde inte komma som någon överraskning. Den svenska neutraliteten är helt oinskränkt i motsats till Finland, där man hela tiden måste ta hänsyn till Sovjetunionen. Daily Mail, också engelsk: det känns bra att se den röda tjuren hukas inför den morska svenska neutraliteten. Svenskarna vet att neutralitet utan en stark militär är som kyskhet utan kläder. En direkt inbjudan att kliva på utan att knacka. På många måter kan den yttre dramatiken illustrera bilden på den politiska utvecklingen i denna saken. Sverige har fått medhåll i alla sina krav och i tillägg fått en oförbehållen undskyldning från Sovjetunionen för några dagar sedan. Okej. Fica cada vez mais evidente que o governo sueco não vai deixar esse submarino ir embora apenas com a explicação de que o giroscópio de bordo não funcionou. O alto comando das forças armadas suecas acaba de anunciar que o interrogatório do capitão soviético vai continuar. Pode se passar algum tempo e alguns momentos irritantes para a União Soviética antes que esse submarino volte ao seu porto de base. Jornal Nacional, em Karlskrona, Suécia. Området kring Gåsefjärden har avlyst utav säkerhetsskäl eftersom trupp med skarpladdade vapen uppträder inom området. Permissioner har vidare indragits inför den kommande långhelgen för all i verksamheten deltagande personal ur örlogsbasen och kustflottan. Jag förutsätter att motsvarande har skett vid kustartilleri- och arméförbanden samt självfallet också vid de deltagande flygvapenförbanden som också övervakar havsområdet. Ubåten hade idag huvudmotorerna igång mitt på dagen när svenska journalister tilläts åka dit trots att området nu är helt avspärrat. Dieselmotorerna kördes för att ladda batterierna ombord. Så länge batterierna är laddade klarar sig besättningen bra om provianten räcker. Ubåten anses ha tillräckligt med bränsle för minst en månad. Fartyget står fortfarande hårt på och slagsidan verkade ha ökat något trots att vattenståndet var oförändrat. I tornet på ubåten blev det irriterat när pressbåten kom nära. Journalisterna försökte få igång ett samtal på ryska med befälhavaren men han svarade inte. Hotell Aston i Karlskrona, ironiskt nog kallat ubåtshotellet. Här brukar de svenska ubåtsbesättningarna bo när fartygen är baserade i Karlskrona. I den här miljön svarade den sovjetiska ambassadpersonalen på frågor om sin egen ubåt. Vårt arbete som vi har redan sagt är att medverka tillsammans med svenska myndigheter som utreder situationen till en snabb lösning.
Ni har inte träffat kaptenen på ubåten än? Nej, vi har begärt tillstånd att få träffa kaptenen på båten. Det har svenska myndigheterna vägrat att ge tillstånd. Men ni har talat med honom per radio? Det har vi gjort. Vad har ni talat om med honom? Kan ni säga någonting om det? Det har jag ingen kommentar till. Vad har myndigheterna i Moskva sagt till er om den här situationen? Hur vill man lösa det? Det har jag ingen aning om. Men ni står i kontakt med Moskva hela tiden? Vi står i kontakt med ambassaden. Varför drar du ut så på tiden? Ja, det är något. Det beror inte på. Kan ni beordra kaptenen att komma i land överhuvudtaget? Det kan ni inte göra. Nej. Hur tror ni att det här påverkar förhållandet mellan Sverige och Sovjet? Hur kan ni säga det? Jag tror inte det blir något på något sätt försämra våra relationer med Sverige. Men det är min personliga mening. Hur snart tror ni att den här affären kan vara avslutad? Vem så att säga avgör hur pass fort det ska kunna gå? Jag tror jag slutar nu. Jag kan inte svara på dessa alla frågor. Ja, jag beklagar, men jag kan inte besvara några frågor alls nu. Det går inte. Ja, vart tror jag kommer just därifrån nu. Nej, jag kan tyvärr inte göra några som helst kommentarer till situationen. Det går inte just nu. Ja, det kan vi säga. Är du glad nu? Ja, klart. Jag ska inte vara glad. Jag vill inte gråta. I rykande storm bärgas ubåt 137 efter 6 dygn på grundet. Det var en svår operation som genomfördes på rekordtid. Besättningen sände upp nödsignaler. Misstankar om en komplott finns fortfarande. Ubåtschefen förhördes mitt under stormen på en svensk torpedbåt. Klockan 15.43 frågar han plötsligt, är mitt fartyg i nöd? Förhörsledaren svarar, fartyget är säkrare än någonsin. Det ligger förtöjt vid bojar. Ja, här i Karlskrona har läget verkligen förändrats drastiskt under dagens lopp. Vid ett-tiden, precis efter det att beskedet kom att Sovjet gått med på en utfrågning av ubåtskaptenen, så lämnade denne tillsammans med ytterligare en man ur sitt befäl sin ubåt för att föras till torpedbåten Västervik, förankrad utanför Almö, utanför skyddsområdet. Och där har alltså förhören inletts. Och med under dessa förhör är dessutom två personer från Sovjets ambassad. Och förhörsledare, det är alltså Carl Andersson, stads chef på örlogsbasen här i Karlskrona. Medan utfrågningen pågår ombord på torpedbåten Västervik dras ubåten i högt tempo av grundet. Det blåser över 25 meter i sekunden i byarna. Boxerbåtarna som ligger på plats kopplar vajrarna. Ubåtschefen vet i detta ögonblick ingenting om vad som sker med hans fartyg, och det är avsiktligt. Bärgningen måste lyckas. Svenska myndigheter har åtagit sig att garantera säkerheten. En timme senare ligger ubåt 137 förtöjd i lä i Gåsefjärden. Efter en veckas diskussioner följer kapten Anatoli Gostin med sina svenska utfrågare. Den sovjetiska irritationen är påtaglig. Ubåtskaptenen är blek men sammanbiten. Han ändrar inte på någon uppgift. Det är en felnavigering. Inga krysspejlingar har gjorts, radarn har inte använts, gyrokompasserna var ur funktion. Enligt beräkningarna skulle grundstötningarna skett vid Bornholm, 70 sjömil därifrån. Svaret felnavigering, fel på kompasserna, upprepas om och om igen. Det är alldeles uppenbart att man inte kommer längre i förhören. Genom det besked vi nu har fått senast igår kväll vad gäller omständigheterna kring utredningen, så har de krav som vi har ställt kunnat tillgodoses. Sverige har alltså hittills fått sina krav uppfyllda, men för att få höra befälet ombord på den ryska ubåten gav Sverige så kallad personlig immunitet för de hörda i samband med förhören. Med detta menas bara fri lejd till och från utfrågningen, betonar UD ikväll. Kaptenen lämnar ubåten. Bilden sänds från Karlskrona. Mottagarna står på tidningar och bildbyråer i hela västvärlden. Ännu en dag har Blekinges huvudkommun stått i centrum för världspressens intresse, och skaran av journalister den bara växer. Det finns inte ett hotellrum att uppringa, det har det inte funnits på flera dagar.
De nya får bo var helst de kan finna tak över huvudet. Natten till idag bodde 6 journalister i bastun på stadshotellet. Ikväll blir det något bekvämare. Konferensrummen på hotellet har gjorts om till sovsalar. Kom hit! Ja, så får du att laga mat på egna rummet här. Ja, du vet, det ska ju till det också, när man inte har tid att gå och äta. Hinner du inte gå ner till lunchrummet alltså? Nej, vi har haft ganska bråda tider här ett tag. Det är mycket som ringer, mycket som ska ut och mycket som ska in. Vad gör du på kvällarna då? Ska sova? Ja, kan ju visa. Vi försöker ju vara fältmästare. Har en bra säng här till exempel. Ska vi ha en huvudkudde? Kan vi ta beredskapsnämnden för psykologiskt försvar, tror vi på våra massmedier. Och så lägger vi ut en film. Sängen är klar. Vi har en ny tittarfråga på gång. Tror jag. Hallå? Hallå, ja. Hallå, vem är jag talar med? Ja, jag heter Dick Tibell. Förlåt mig? Dick Tibell. Dick Tibell? Ja. Och vad vill du fråga och vem vill du fråga? Jo, jag undrar vilka konventioner och internationella rättsregler som gäller och hur de reglerna i så fall ser ut. Nerifrån Karlskrona så sa man att vi har rätten på vår sida, och vilken rätt är det man har på vår sida? Ja, vem känner sig manad att svara på den frågan? Ja, Eskil. Ja, möjligen kan man väl säga det att detta är vårt territorium, det är väl ingen tvekan om det. Och om det vore så att man från början utgick från att en person som har brutit sig in på vårt område åtminstone är misstänkt brottsling, så kan man ju jämställa det med en inbrottstjuv. Om jag kommer in i min lägenhet, finner dörren uppbruten och någon ligger på min säng och ruckit ur kanske en whiskyflaska, så ringer jag polisen. Jag ger mig inte in i förhandlingar med den här personen i mitt eget sovrum. Det är väl en ganska bra analogi egentligen. Mm. Jag tror att Karlskrona vill komma in här och kommentera den här frågan också. Ja, Christer Odebjerg sitter ju här vid sidan om mig. Du är ju sakkunnig i marina frågor. Vad är ditt svar? Ja, visst finns det regler hur man ska uppträda i såna här fall. Och det bygger ju på sedvanerätt och internationell rätt. Och det finns en folkrätt som man följer och som alla nationer i det här området som vi befinner oss i har mer eller mindre skrivit på i Genèvekonventionen och så vidare. Och därmed så har så att säga motparten en skyldighet att följa dem. Och vi har ju samtidigt givetvis en skyldighet att hävda vårt territorium. Dessutom så har vi här talat om för omvärlden att vi har tillämpningsbestämmelser på folkrätten, och det är en öppen offentlig handling som vi visar för vår omvärld. Där vi talar om vilka regler vi tänker följa enligt folkrätten. Och den finns hos alla våra chefer ute på förbanden, och den följer man där. Talar du alltså om den svarta eller gröna bok som Christer Åström sitter och håller i sin hand? Ja, just det. Det är de tillämpningsbestämmelser som finns för Försvarsmakten och som vi utnyttjar även i det här fallet naturligtvis. Men talar den om ubåtar som går på grund på inom svensk säkerhetsområde? Ja, det talar om ubåtar som kränker svenskt territorium i alla fall. Men den här boken som alltså är ett slags regelverk kan man säga, och som innehåller en rad anvisningar exakt hur de enskilda förbandscheferna och liknande ska kunna avvisa fartyg eller flygplan som kränker vårt territorialhav eller vårt luftrum. Det här är ju ganska klart så att säga hur man ska agera, men i det här fallet med en ubåt som redan står på grund så är det inte lika lätt att tillämpa dessa i och för sig ganska klara och enhetliga regler, eller hur? Nej, det är ju givet att varje enskilt fall kan ju inte beskrivas i detalj hur man ska handla. Utan det är ju riktlinjer för chefen att handla som man ger i den här instruktionen. Men i den här instruktionen så ger man också förbandschefer och på ganska låg nivå möjlighet att själva avgöra hur de ska agera i olika sammanhang. Eller hur, är det inte så, Sven-Olof Olsson? Jo, det är det, och det är ett kännetecken för oss att vi vill ge avsiktligt våra förbandschefer den självständighet, och det är det vi utbildar dem till också. Och jag har avsiktligt till exempel i det här fallet ingalunda givit några inskränkningar när det gäller örlogsbakschefen och hans underställda chefer att agera efter de allmänna regler vi har. Och de följer, som Christer här säger, nationella och internationella regler. Det är ingen tvekan på den punkten.
Därvidlag så skiljer sig det system som vi tillämpar ju avsevärt ifrån det sovjetiska, som har en mycket komplicerad byråkrati och är bunden till en hierarki där alla besked ska gå så att säga uppifrån och ner och sen och vice versa. Ja, det är riktigt. Vi kan därför agera snabbare, och i det här fallet hade det naturligtvis varit mer applicerbart med tillämpning av den här instruktionen om vi hade upptäckt ubåten i det ögonblick eller helst innan han överskred svenskt territorium. Får vi fråga om Dick Tibell är nöjd med de svaren som vi har lämnat härifrån? Ja, det får väl vara. ÖB överlämnar alltså ikväll en ny rapport till regeringen om förhören med det ryska ubåtsbefälet. Här är det utrikesminister Ola Ullsten som får rapporten föredragen av ÖB. Tidigare hade försvarsminister Torsten Gustafsson informerats. Om regeringen finner att ÖBs rapport är fullständig kan ett beslut om att släppa iväg ubåten tas, men först då hela regeringen samlas. Från UD skyndade så utrikesministern, tätt följd av ÖB, vidare till ett möte med statsministern, där också försvarsministern deltog. För en timme sedan var detta möte hos statsministern avslutat. Statsminister Torbjörn Fälldin, får jag fråga dig, är det nu slutrapporten du har fått från överbefälhavaren? Vi har fått en rapport av överbefälhavaren. Den kommer att redovisas för regeringen imorgon. Och först därefter har vi mer att säga. Jag går ombord alltså. Ja, just nu så pågår alltså någon form av bordning med en mindre motorbåt vid ubåten. Ubåtens strålkastare från tornet belyser den här scenen. Vad som i själva verket utspelades framför TV-teamets ögon var de första försöken att spåra radioaktiv strålning från eventuella kärnvapen på ubåten. Tekniker från FOA, försvarets forskningsanstalt, la till vid torpedrummet på utsidan i mörkret. Vad som hade hänt om mätförsöken avslöjats i det ögonblicket vet ingen. Hur man arbetade beskrevs i FOA-tidningen efteråt. Letandet efter strålning var ubåtsaffärens mest hemliga operation. Inte ens flygvapnets sambandsgrupp på F-18 i Tullinge söder om Stockholm, som svarade för att flyga mätutrustningen till Blekinge, visste någonting. Sekretessen var total. Sambandsgruppen här flög som tättingar upp och ner i landet, och jag flög själv 17 timmar den där helgen. Jag hade kommit hem på vid midnatt till Arlanda, och på morgonkulan vid 4 så ringde man och sa att det var en viktig materieltransport ner till Ronneby. Och jag får ut till Arlanda, och där stod en sån här herrgårdsvagn, en Volvo, med en man intill. Och sa att de här grejerna är ömtåliga och de är viktiga och de måste ner. Och jag frågade, vad är det för någonting? Ja, det visste han inte. Han var bara materialförvaltare, sa han. Han skulle bara följa med ner och se till att grejerna kom fram. Men det var en sak där som var särskilt ömtålig. Och det var en, såg ut som en mjölkkruka. Och den innehöll, berättade han, flytande kväve. Det är alltså ungefär minus 200 grader. Den där skulle man då behandla som ägg. Så vi baxade in den där krukan och ställde den här ena stolarna här bak i Cessnan och spände fast den. Satt en påse framför om den skulle må illa. Och så gav oss väg, och det var lite kyttigt som det är nu. Så plötsligt så började det rinna ur flaskan. Och det var väl förmodligen det låga lufttrycket i kabinen som fick kväven att rinna ur. Jag är ju inte bekant med det där, så vi minskade höjden och då slutade det rinna ur flaskan. Det var det enda som var dramatiskt under den här flygningen. Men exakt vad den innehöll för någonting, det visste du inte? Jo, han hade berättat att det var flytande kväve, så det visste jag. Men vad utrustningen skulle användas till? Inte, visste han inte alls. Han var bara en sån här vanlig materialförvaltare. Han var inte så gång det, han var bara tillsagd att följa med transporten ner. Det där var en hemlighet så småningom visade sig. Ja visst, det var ju de här grejerna med vilket man upptäckte att ubåten hade kärnvapen ombord. Det var en mycket känslig apparatur, alltså de tog ner apparater i två omgångar, och det här var den andra omgången med den verkliga apparaturen så att säga. Och efteråt måste jag säga att jag kände mig ganska enkel när jag fick läsa facit, därför att jag borde ha begripit med mina tekniska kunskaper vad det handlade om. Våra IR-målsbanare, de kyler ju ner för att de ska bli känsliga. Jag borde ha begripit att det var någon sån här utrustning som skulle användas för att ta hand om mycket känslig strålning.
Och sen den här materialförvaltaren. Det var alltså Lars De Geer som är en av våra främsta forskare på området. Och han lurade mig fullständigt, den där killen, och det ska han nog få igen vid tillfället. Mätningarna gav resultat. I veckoslutet fastställdes inte enbart att det rörde sig om uran-238 utan också att mängden uppgick till 8-10 kilo. Forskarna och försvarsledningen, en handfull inblandade, insåg att den politiska sprängkraften i upptäckten var större än till och med kärnladdningen. Men om det nu inte var kärnvapen? Ja, det är klart. Det diskuterar vi ju väldigt mycket, vilka alternativa möjligheter. Man kunde tänka sig att man har det som en ballast, bara för tyngdens skull. Man kunde tänka sig att man det var någon sorts atombatteri. Man kunde tänka sig att det var en tyngd som satt där istället för ett kärnvapen för att få lagom tyngd på den. Men vi gick igenom alla de här alternativen och fann att det är ingen av dem som är särskilt trolig, utan det sannolikaste var att det var ett kärnvapen, en uran-235 eller plutonium som satt bakom den här 238-skölden. I början på veckan så får politikerna ta del av era undersökningsresultat. Det är då fruktansvärt viktigt att de här uppgifterna inte sprids vidare. Ja visst. Enormt viktigt. Vi ville ju ge den politiska nivån underlag för att göra de bedömanden som behövdes i den diplomatiska notväxlingen. Och varje information som hade gått vid sidan om detta på andra vägar skulle naturligtvis riskera att störa det spel som de spelade. Det var ett viktigt instrument, så att säga, som ni satte i politikernas händer här. Det var ni medvetna om? Ja, det är klart att vi var. Men samtidigt så var vi ju väldigt försiktiga i våra bedömningar. Vi kunde inte säga att det var kärnvapen. Vi kunde bara säga att vi kan inte se att det finns någon bättre förklaring än detta. Den fortsatta utväxlingen av noter mellan Sverige och Sovjetunionen motsade ju inte heller vad ni hade kommit fram till för slutsats. Nej, tvärtom. Så är det väl så att det är kombinationen av de informationer som vi kunde ge och det som kom fram i notväxlingen som gav den politiska nivån möjligheten att dra de slutsatser som statsministern gav offentlighet åt på torsdag eftermiddagen. Från sovjetisk sida så sa man att sovjetiska örlogsfartyg är utrustade med de vapen som man behöver, och det tolkade man väl då inte som en bekräftelse men definitivt inte som ett förnekande. Nej, och samtidigt när man inte heller ville ge svenska myndigheter tillstånd att göra de undersökningar som skulle behövas för att rent tekniskt få mera klarhet i frågan. Under 3-4 dagar har 8-10 personer full kännedom om att U-137 med all sannolikhet är kärnvapenbestyckad. Det är det trumfkort regeringen tänker sig att spela ut. Ubåtens avgång är beräknad till torsdag eftermiddag. När statsministern kallar till presskonferens och ska meddela hemligheten är avsikten att U-137 ska befinna sig på internationellt vatten eller i varje fall på väg ut ur den blekingska skärgården. Men planerna går om intet. Under torsdagen har allt fler politiker och tjänstemän, oppositionsledarna, folk inom UD och försvarsstaben fått information om vad som finns i torpedrummet. Vad de mätningar FOA beslutade göra samma dag ubåten upptäcktes har gett anledning att tro. Regeringen vågade inte vänta. Skulle massmedia spräcka nyheten om kärnvapen och det stått klart att landets politiska ledning spelat ett spel under flera dagar, skulle resultatet i värsta fall bli en förtroendekris. Kanske skulle alla de vunna poängerna gå förlorade i en inrikespolitisk storm av protester. Tiden började bli knapp. Regeringen beslöt att lägga ut sista kortet. Det är en allvarlig kränkning av Sveriges suveränitet och territorium
Redan detta att ett främmande örlogsfartyg tränger in på ett militärt skyddsområde. Vad som är ännu allvarligare och vad jag nu för första gången ger offentlighet åt, det är att enligt de undersökningar som vi har företagit så är den sovjetiska ubåten med stor sannolikhet bestyckad med kärnvapenladdningar. Med ännu större sannolikhet, en sannolikhet som gränsar till visshet, kan det sägas att uran 238 finns ombord. Och ingen har kunnat finna någon annan rimlig användning för detta uran. Detta gör att det här i själva verket rör sig om den mest uppseendeväckande kränkningen mot Sverige sedan andra världskriget. Det här var en nyhet som skakade Sverige, men som knappast blev mycket mer än en notis i de länder där kärnvapen redan ingår i arsenalen. Vad affären ubåt 137 visade var att kärnvapenspridningen är total ner till lägsta nivå, sannolikt inom båda supermakterna. Sovjetiska örlogsfartyg är utrustade med de vapen som är nödvändiga, hette det från Moskva. En enda kärnladdning i en torped har samma sprängstyrka som bomben som förstörde Hiroshima i Japan. Experterna säger att sådana torpeder har inte ens Sovjetunionen råd att skicka mot annat än strategiska mål som stora hamnanläggningar eller fientliga hangarfartyg. Vad vet man idag om ubåtens uppdrag? Med säkerhet, ingenting. Försvarsstaben gjorde på regeringens uppdrag en sammanställning över vad som hade framkommit. Rapporten hemligstämplades, men i den öppna delen av utredningen diskuterar man olika tänkbara uppdrag. Från att landsätta eller hämta agenter till att placera ut elektronisk utrustning eller träna skärgårdsnavigering. Med ombord på U-137 fanns en utbildningsledare, kommendören Avsukevic. Vid många av samtalen med den svenska förhörsledaren var det Avsukevic som angav tonen och lämnade svaren. Det kan ha rört sig om en utbildningsresa. Den sovjetiska Östersjökusten är långgrund och utan skyddande öar. Vid ett plötsligt krigsutbrott är det en primär uppgift för motståndaren att slå ut de sovjetiska fartygen redan i deras baser. En metod att överleva kan vara att försöka gömma åtminstone ubåtar i den svenska skärgården. För att klara sådana uppgifter krävs det träning. För en stormakt kan det vara värt att ta de risker som följer med en innästling i svensk skärgård. För en stormakt som måste skydda sina mest vitala intressen är det möjligt att sätta sig över internationella lagar och folkrätt. Sånt har skett tidigare. Svensk skärgård är och förblir intressant ur sovjetisk synpunkt. Dels för att utröna våra förberedelser, dels för att våra farleder, sund och fjärdar erbjuder ett kalkylerat möjligt skydd vid ett krig med huvudfienden Atlantpakten. Det allt överskuggande intresset i Östersjön handlar om utloppen, Öresund och Stora Bält, och de behärskas av Atlantpakten. Att bli in- eller utstängd skulle vara en katastrof för Sovjetunionen därför att varven, hamnarna och basresurserna finns i Östersjön. Det är i den bilden som svensk skärgård finns med. Men svaret på frågan om vad ubåt 137 gjorde i Gåsefjärden får vi förmodligen aldrig. Med facit i hand skulle man kunna göra en vinstberäkning. Från banala fakta som att hotell- och turistnäringen i sydöstra Sverige fick ett uppsving till att UD:s smarta politiker och tjänstemän hittade ett perfekt samarbete med försvarsledningen. Att marinen fick nya och hårdare regler för ubåtsjakt, att ÖB fick 200 extra miljoner, att försvarsviljan steg. I Småland startade man till och med en nationalinsamling till den allt mer krympande marinen. Och än Gunnar Gran, så har det inte gått någon dag utan det har kommit in massor med bidrag till Gåsefjärdsinsamlingen. Hur är det idag när vi är här? Jo, det är samma förhållande idag. Och idag har det varit en ovanligt lyckad dag för det har kommit ett drygt 50-tal inbetalningar här. Det har det varit, ja. Och då har det utav dem hälften kommit in på postgirot och resten har inbetalningar över disken här på banken. Alltså jag har gjort en liten överblick över situationen att om alla medborgare i Sverige betalade in som vad folk i Visrum har gjort så skulle det här vara fixat ganska snart. Ja, det
Men det är det ju så att aktionen sprider sig mer och mer från söder och upp till norr, från väster till öster. Det kommer ju bidrag nu ifrån Skanör och ifrån Kiruna och från Göteborg och Valdemarsvik, Oskarshamn och så vidare. Ja, det är riktigt. Det har vi ju sett här att det har spridits över hela landet. Ja, och det verkar som det accelererar. Ja, absolut. Det tycker jag. Ja, dels så har jag lite grann marin förflutet. Jag har ju legat en gång i världen och slagits i Karlskrona i Håglands park mot fingerade tyska invasionsstyrkor. Och det lyckades vi tack vare vår starka flotta då. Det var under andra världskriget. Men nu har ju vårt marina försvar urholkats alldeles otroligt. Och det var med anledning därav som jag tog detta initiativ. Liksom man gjorde på 1910-talet när man samlade till F-båtarna. Pengar strömmar fortfarande in, eller? Varje dag, det accelererar så det kommer mer och mer. Det här blir en stor manifestation. Du tror inte att ju längre tiden går så att säga från den aktuella händelsen med ubåtsaffären att det hela faller i glömska? Nej, det gör det inte. Det är nog en sak som ingen glömmer. Nu kostar ju ett sånt här ubåtsjaktfartyg som ni så att säga har siktet inställt på här kanske 50 miljoner eller mer. Är det realistiskt att komma i närheten och ta den summan genom en insamling? Det kan det vara, men det finns ett dokument skrivet att skulle vi inte nå ända fram så ska pengarna överlämnas för förstärkning av vår flotta till statsmakten alltså. Försvarsledningen i bastionen på Lidingövägen förklarade det generande faktumet att ubåten stod 15 timmar i ett militärt område och upptäcktes av en fiskare med att det ändå inte går att skydda 2700 kilometer kuststräcka. Överbefälhavaren och utrikesdepartementet träffades flera gånger om dagen. Det var ett underbart samförstånd. Det blev en generalrepetition av hur svenska kriser ska lösas. Ja, på ett avseende är vi väsentligt bättre och det ska säga är väl den mentala beredskapen. Vi har nu erfarenhet hur vi ska hantera en sån här kris överhuvudtaget. Hur vi ska samarbeta både med regeringen och hur vi ska ge direktiver och order och ha planerna klara för våra chefer och deras förband. I övrigt så hinner det inte hända så mycket konkret om det är materielanskaffning som du tänker på till exempel. Där så får vi nu i försvarsbeslutet vad jag kan se några hundra miljoner för att förbättra övervakningen. Och det kommer vi att göra, men det tar faktiskt några år innan vi får upp ett system som blir godtagbart. Svenska marinen får snart tillgång till helt nya vapen, konstruerade mot bakgrund av alla ubåtsincidenter. Det finns två typer. Den här kallar vi för Malin, där MA står för magnetism. Och man utnyttjar alltså magnetismen genom att kasta ner en sån här mot en ubåt som man har ett relativt bra grepp om. Och den fastnar alltså på ubåten på det här sättet. När den kommer i kontakt med vatten så börjar den alltså sända. Och det innebär att ubåten inte har någon möjlighet att gömma sig, lägga sig på båten och vara tyst till exempel. Den kommer inte vara tyst så länge den här sändaren fungerar, och det gör den under avsevärd tid. Kommer besättningen på ubåten att uppfatta att de är träffade av oss? Svar ja, de kommer att höra detta ljud precis lika väl och kanske ännu mer och framförallt mer störande än vad den kanske helikopter som har fällt den här upplever det hela. Det måste vara alltså fruktansvärt besvärande för dem? Ja, det är irriterande. Dessutom så har man möjlighet till viss vapenverkan med en annan typ av... Vi eftersträvar ju fortfarande att få ubåten att försvinna från svenskt vatten. Gör den inte det, då har man alltså möjlighet att tvinga upp den till ytan genom att använda den här lilla grunkan som kallas för ELMA, där även MA står för magnetism, som fälls på i princip samma sätt och fastnar. Och i samband med att den fastnar på ubåten så utlöses en sprängladdning som slår ett hål av en gammal svensk femöringsstorlek. Och det blir alltså vatteninströmning som gör att ubåten tvingas upp till ytan. Den kan alltså även fastna på ett rod eller en propeller och skada det. Skulle man i det här läget, om den går alltså genom tryckskrovet på ubåten? Ja. Och ubåtens alternativ är att stanna på botten och vattenfyllas eller att gå upp till ytan? Så ja. Och därmed så har man då nått sitt syfte med den här insatsen? Ja.
Carl Andersson, stabschef i Karlskrona, fick sitt livs uppdrag. Han serverades lunch utan kött, men med bulgariskt vin i ubåt 137. Carl Andersson blev ett namn på världspressens första sidor. Men han, lika lite som någon annan, fick veta ubåtens egentliga avsikter. Förhörsledaren är inte bortglömd. Jo då, det droppar in ett och annat brev fortfarande. Jag är väl uppe i ett 80-tal nu som har kommit. Och det är även människor som hör av sig och vill att jag ska hålla så att säga, olika föreläsningar om det här. Och ja, jag ska säga, jag försöker ransonera det så mycket som möjligt. För att jag har ju annat att göra än att åka runt och hålla föreläsningar. Men en och annan brukar jag vilja. Så att jag har varit ute, jag tror det är 10 tillfällen nu som jag har varit ute och pratat i olika sammanhang om det här. De internationella pressklippen kring ubåtsaffären upptar idag mer än 20 mappar hos utrikesdepartementet. Så mycket har det aldrig skrivits om Sverige. I amerikanska Time finns ubåt 137 bland de 10 största händelserna i världen 1981. Och skämtecknarna hade lysande tider. Det kan man ju säga att här fick Sverige tillfälle att visa hur man tillämpar vår alliansfria politik och hur vi hävdar vårt territoriums integritet. Vid en kränkning alltså så har vi nu gjort klart att vi tänker inte bara se genom fingrarna och låta den kränkande försvinna, utan vi kräver alltså en ordentlig utredning hur det här har gått till. Vi kräver en ursäkt och vi vill också se till att det är vi, det är Sverige som för befälet i en sån här situation. Det är alldeles uppenbart om man tittar i de här pressklippen att den hållning som Sverige demonstrerade vid det här tillfället, att den uppskattas jämt överlag. Ja, det är väl vårt intryck också att det har inte varit svårt att förklara uppträdandet. Egentligen någonstans, och de flesta har visat att man respekterar det också. Det finns ingen händelse där Sverige har varit inblandat efter andra världskriget som har fått en motsvarande publicitet. Nej, jag tror inte det. Det är svårt att jämföra också naturligtvis, därför här är en sån unik händelse. Den var så dramatisk i sig. Och därför så är det klart att Sverige råkade då komma in i nyhetsmedia på första sidan. Jag tror inte det finns något motsvarande. Ja, jag är inte så förvånad, för jag tror att vi här tangerar en grundläggande mänsklig egenskap, och kanske speciellt för oss som har levat i lugn och frid och fred så länge. När vi har talat om att vi har vetat om att det har varit främmande fartyg och ubåtar inne på svenskt område, flygplan och så vidare, så blir allmänheten egentligen inte medveten om det förrän man ser det med egna ögon. Plötsligt kom man på, de talar ju sant. Det här är riktigt det som har sagts. Man såg ubåten stå på grund, det var ju den stora sensationen. Det som finns runt om i Östersjön här, det är ingenting som egentligen är ägnat att förvåna dig. Nej, vi har ju en noggrann övervakning över det område som jag är ansvarig för. Och det sträcker sig naturligtvis långt utanför själva militärområdets landområde, utöver havet och i luften. Och där är det en livlig internationell verksamhet. Ibland är jag nästan förvånad över att det inte händer mer än det gör när flera länders flygplan, fartyg möts på samma plats, samma tidrymd, nära varann. Och det har hittills avlöpt relativt väl, får man väl säga. Men det förekommer tillbud och lite provokationer och sådant. Det gör det. Det är en uppföljning från framförallt supermakternas sida. De bevakar varandra utomordentligt noga. Och det är vårt ansvar att se till att vårt område bevakas och att det blir avvisningar i tid. Både på luften, i luften och på och under ytan. Och sådana former av avvisningar där alltså vår incidentberedskap då, flygplan och fartyg går ut för att avvisa eller identifiera, det förekommer praktiskt taget dagligen. Ja, det tror jag också är någonting som är en nyhet för många, för att det inte är en nyhet för oss. Att vi gjorde förra året över 400-450 insatser med jaktflygplan
för att kontrollera eller i vissa fall avvisa främmande verksamhet i närheten eller på väg in mot vårt område orättmätigt. I Ingvar Nilssons fiskevatten har det blivit lugnare. I slutrapporten som försvarsstaben lämnade ut står det att ubåten mycket väl kan ha iakttagits på radar, men att ekot har tolkats som en fiskebåt. Periodvis är fisket i Gåsefjärden bra. Svenska dykare har finkammat botten på jakt efter sovjetiska spår. Det fanns ingenting utom prima yngelplatser för fisken. Mikhail Anatolij Gostjin blev syndabocken. Det var han som var ubåtens chef, ansvarig för säkerhet och framförande tillsammans med första sekonden Vasilij Besedin. Flera högre militärer i den sovjetiska Östersjöflottan omplacerades, men den som skadade Sovjetunionens anseende i världen var kapten Gostjin. Enligt inofficiella källor dömdes han till 3 års arbetsläger. Den hårda blåsten gjorde att ubåten för egen maskin fick ut på öppet vatten, dock under stark svensk bevakning. Och här inne i förskeppet ligger alltså minst en kärnladdad torped som 1,5 veckor legat bara någon mil från Karlskrona. Efter cirka 2 timmars gång når man territorialgränsen. Hit, men inte längre, sträcker sig svenska flottans ansvar för ubåten. Nu går den svenska patrullbåten Kaparen långsides med den sovjetiska jagaren Obrazov. Radiotrafiken mellan fartygen följer ett uppgjort formulär. Från jagaren kommer följande bekräftelse som låter så här. Mottag följande meddelande. Jag har mottagit vår ubåt. Jag tackar för visad hjälp. Lycklig resa, viceamiral Kalinjin. Och från patrullbåten säger man. Jag återgår till min bas och lyckönskar er på den vidare färden. Kommer där Klinterbo. Uppfattat på återseende. På återseende. Ja, på återseende. Fortfarande ikväll har man fortfarande högre beredskap än normalt. Något återseende av ubåt 137 önskar man inte här.